En ture i munsvattnet. Dagens tidning kommer i morgonkväll. Kanske. Nu tiden är gammal när han kom hiten. Men ge han byggd en väg. Ungdomen fann den och finns inte henne längre. Post- och handelsbon fann den och finns inte henne längre. Taxi fann den och kör barna till skolan 10 mil från henne. Men myndigheten och läkaren fann den aldrig. Vem har syne mitt hem mer än korpen? Och vem har syne min kropp mer än kallblåsten? Jo, jag hade byggt en väg. Men när jag hade byggt min väg rann allt liv ut på en och bort. Jag blomstrar.